Det är dags att montera rutor i vår Lotus Elan Plus 2S. Det är en utmaning även för en professionell bilglasfirma. Vindrutan till Elan Plus 2 kommer från Ford Consul Classic och var svårmonterad redan när bilen var ny. Senare bilar fick rutorna limmade med en plastflärp i kromeffekt runt om. Men den delen finns inte, så den vedertagna metoden är att använda en vanlig gummilist tillsammans med rutlim. Det svåra är att rutramen är för rutor som ska limmas på plats utan gummi. Den som ska göra jobbet är Janne Hildebrandt på Ryds bilglas i Sätra i Stockholm. Han börjar med att provmontera rutan. Att den passar så bra som den gör är långt ifrån självklart, menar han. Till veteranbilar kan rutor vara en kopia på en kopia på en kopia. Eftersom rutramen är för en limmad ruta finns ingen kant att vika gummilisten över. Istället har ramen ett slags hylla som rutan ska ställas i. För att rutlimmet ska fungera måste kanten målas med en speciell svart primer. Kanten kommer att synas, så Janne försöker göra den så diskret som möjligt. Han provar sig fram och det går åt mycket maskeringstejp. Gummilisten använder vi bara för att den ska hålla den blanka kedelisten. Därför skär Janne bort så mycket överflödig gummilist som möjligt. Ju mer glasyta som kan limmas, desto bättre. Sen är det dags att limma rutan. Janne använder en elektrisk limspruta och tuberna är förvärmda, vilket gör limmet mer lättflytande. Med vindrutan på plats kan vi ge oss på bakrutan. Den kan vi montera med gummilist. Men den har en elak repa som Janne vill polera ut. Bakrutor till Elan Plus 2 tillverkas inte, så det gäller att han är försiktig. Med hjälp av ett särskilt polermedel för glas får Janne upp glansen på den matta i repan så att det för ögat smälter ihop med den omgivande ytan. Nu sitter rutan där, men för att den också ska stanna kvar måste kedelisten på plats. Rullen på verktyget pressar ner kedeln i spåret och öglan vidgar gummilisten. Då återstår att tvätta rutan så är det klart. Vilken skillnad rutor gör på en bil. Nu ser man taklinjen på vår Lotus.